Jag funderar faktiskt på att flytta ifrån Stockholm. Jag är född här, men jag är inte helt... Jag tycker det går åt fel håll. Folk pratar inte med varann längre. På grund av smartphones. Det har gått så långt, tycker jag, så att man ser folk som är sådana här smartphones. Det måste vara jobbigt att vara blottare, för övrigt, nu för tiden. Folk bara... Man bara, hej! Folk bara... Folk kommer få säga, jag tror det blir som en motsatt evolutionskurva. Vi kom ju från aporna och bara så här reste oss sakta men säkert och hamnade upp. Jag tror vi kommer att gå tillbaka och bli så här. Folk som spelar Word Feud. Jag tror det så det kommer bli. Folk kan ju för fan inte prata i den här stan längre. Jag sitter på en tunnelbana och lyssnar på en konversation som lät så här. Ja, men typ så här. Det är en kille på mitt jobb så här. Och han bara så här, kommer fram till mig typ liksom så här. Och bara... Alltså, du är så jävla korkad. Och jag bara, hello? Är typ såhär, jag är typ såhär korkad. Såhär, typ såhär. Liksom, typ såhär. Och han bara typ såhär, gå. Fattar du liksom? Typ såhär, gå. Helt sjukt liksom, typ såhär. Och hon var 45. Så ni fattar liksom. Det går ut för huvudstaden.